Stegen 3,5 meter lång. Hur högt upp på väggen når den? Så den här 3,5. Och vi pratar om meter här. Är det den som vi letar efter? Om jag kallar den här för A igen då. Det är lättare på något sätt. Okej. Okay. Då har vi hypotenusan först. I kvadrat är lika med summan av kateternas kvadrater. Så hypotenusan är ju 3,5 upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2. Addera med 1,3 upphöjt till 2. Då får vi 3,5 upphöjt till 2. Och sen har vi också 1,3 upphöjt till 2. Nej. Varför blev det inte så? 1,3. Vi skulle ta upphöjt till 2. 1,69. Så har vi 12,25. Är lika med A upphöjt till 2. Addera med 1,69. Så subtraherar vi båda delarna med 1,69. Så har vi A upphöjt till 2 är lika med. Den här är 0 nu. 12,25 minus 1,69. Så sätter vi ruten ur båda. Så får vi A är lika med ruten ur shift. 1,56. Då är det ungefär inte lika med. Ungefär 3,2 meter.